Det är att jag fick ett uppdrag utav nämnden förra gången att skriva om generella parkeringstillstånd. Och för att vara miljövänlig så tänkte inte jag, eller jag har inte tryckt upp mitt brev till hela nämnden, men jag har det på PowerPoint och vi kan väl eventuellt läsa igenom det tillsammans om nämnden så önskar. Är det okej? Okay? Ingen däremot? Då gör vi det. Det är inte Tobias Bröllops bilder. Jag skulle se min sons bröllops bilder. De är jättefina. Det får bli en annan kväll. Ja. Lite mycket att göra ikväll, va? Och så ska vi förstå vad man kan göra. Det där gott att läsa överhuvudtaget, va? Ska jag läsa upp det? Är det okej? Okay? Då står det så här: äldrenämnden har givit undertecknad uppdrag att å nämndens vägnar ställa en förfrågan angående generella parkeringstillstånd för de verksamheter som utför insatser inom äldreomnämndens inom äldrenämndens ansvarsområde. Äldreförvaltningen har vid tidigare tillfälle ställt denna förfrågan på grund av verksamhetens innehåll samt utförande och den problematik som uppstår gällande tillgång till avgiftsfria och närbelägna parkeringsmöjligheter är frågan ständigt aktuell för oss. Och äldrenämnden är angelägen om att denna förfrågan hanteras och utreds. Inom äldrenämndens ansvarsområde ingår bland annat besök av hemtjänst, dag som nattetid samt hantering av medborgarens trygghetslarm. Omfattningen av hemtjänst är drygt 1500 insatser per dag bara inom den kommunala regin. Till detta kommer även LOV-entreprenörer. Under natten har kommunen 3 bilar som täcker hela kommunen både med inplanerad besök och hantering av trygghetslarm. Och då även för larmkunder inom socialförvaltningen. Gällande trygghetslarm så uppgår antalet larmkunder till drygt 1200 inom kommunen. Hemtjänst och utförande av trygghetslarm är en samhällsviktig insats och borde på samma sätt som exempelvis veterinärer bli undantagna och ha tillgång till ett generellt parkeringstillstånd. Att våra medborgare i Haninge kommun ska kunna åldras på ett tryggt och säkert sätt borde vara en lika stor dignitet för djurs välmående och något som hela koncernen Haninge kommun borde arbeta emot. När hemtjänsten utför sitt arbete så ingår det bland annat inköp av varor. Det kan bli många tunga lyft under en arbetsdag och dessutom väldigt resurskrävande att leta efter parkeringsplatser. När det gäller trygghetslarm så är det nödvändigt att personen får en snabb hjälp. Det kan bland annat handla om akuta tillstånd eller fallolyckor. Till sin hjälp vid till exempel fallolyckor har även personalen med sig mobila liftar, vilket kan vara skrymmande och tungande att bära. Kvälls- och nattetid kan det även tillkomma arbetsmiljörisker gällande oroligheter och hotvåld. Och att kunna parkera i anslutning till den bostad man ska ha till är ett stort behov. Vid tidigare förfrågan har äldreförvaltningen fått det så att man inte kan lämna ut ett generellt parkeringstillstånd utan hänvisa till att det går att ansöka från respektive bostadsrättsförening fastighetsägare. Detta är helt orimligt inom ett upptagningsområde. Kan det finnas en stor mängd olika aktörer och vi har som sagt verksamheter som åker över hela kommunen. Vi har ett uppdrag att stödja och underlätta för våra medborgare att kunna bo självständigt, tryggt och säkert i sina egna boenden så långt det går. Med hopp om positiv återkoppling. Nu blev det lite stappligt läst, men jag tror att svenskan är rätt faktiskt. Är det okej? Okay? Då skickar vi iväg detta. Jag sa till Sam också, men jag tror att det är mer än jag som vill ha den här per mejl. Så att vi är i efternämnden så får vi det skickat av Sam sen. Och jag kan vänta 48 timmar om det är så att det är någon som reagerar jättemycket på om det är okej. Nej, det är inte. Nej. Jag tyckte det var jättebra. Sen detta. Eva, du fick uppdrag av nämnden så att du har full frihet att formulera dig som du vill. De tycker att du har formulerat ganska bra. Så att, du har en gång fått uppdraget redan så att du bara skickar iväg den. Då gör vi det och hoppas på positiv återkoppling. Jag har gjort lite mer emellan där också så vi hoppas att det ska gå bra.